4 raka segrar, 11 av 12 poäng. Det är nästan som man kan börja snacka om en Magnus Bogren-effekt. Är det inte så, Daniel? Ja, du kan ju stryka det ordet nästan, för ja, det är klart man kan prata om en Bogren-effekt. Vad är det som har hänt? Tidigare fanns det anledning att risa Rögle. Nu finns det anledning att rosa. Ja, men det är ju som någon har vänt så på något vis. Helt plötsligt har laget mobiliserat en form av fart, offervilja, glädje som man inte har sett röken av innan. Det är precis som att 22 spelare har slängt av sig varsin ryggsäck med vardera 90 kilo och så bara kör de. Men hur är det möjligt? Jag vet inte. Jag har pratat med många spelare, intervjuat många spelare, och många liksom vittnar om att det här med att Don Tagnes fick sparken var någon slags veckaklocka. Att shit, det kanske jag nästa gång. Liksom. Jag tror många fick en tankeställare liksom, att det här duger inte, det är nu dags att sätta fart nu. Just det där med veckaklocka och att någonting hände, att de själva kände att nu måste vi ta tag i det där. Det är precis som Daniel säger, så vittnar spelarna om det. Lyssna på det här. Ja, det är svårt att säga, men jag, med tanke på istiden har jag fått betydligt mer istid. Det har varit väldigt mycket mitt självförtroende som har ökat genom det. Och det är alltid kul att få spela mycket, och med det händer det grejer också. Så det är klart att det betyder en del för mig. Hur märker du själv av det på isen? Jag kom in mycket bättre i matcherna. Jag har fått helt annat flow och jag vågar göra mer saker med pucken och ta andra initiativ. Och det känns som att man fått en större roll i laget helt enkelt. Jag försöker inte tänka på det. Jag kör bara liksom mitt bästa och sen tar jag varje byte för sig, så får det bli som det blir. Jag har haft han i J18. Det var ett par år sedan med han och Pelle, och de självklart är en stor del i ens utveckling och så vidare. Så. Är det någon skillnad för dig med de olika tränarna? Nej, alltså inte så mycket. Alltså man kör sitt race liksom. Och vi har väl en liknande strategi. Alla tränare haft det i Rögle i ett antal år, så det är så stor skillnad har inte varit. Erik, ny tränare, Magnus Bogren, sedan ett par matcher tillbaka. Vad har det betytt för laget? Jag vet inte riktigt vem, men det är väl mest en signal till laget att nu måste vi rycka upp oss. Och alla vet att vi inte har spelat så jävla bra. Det blev väl att vi var tvungna att ta tag i det liksom, och nu har vi spelat bra de senaste matcherna. Och ni har ryckt upp rejält? Mm. Ja, vi har spelat riktigt bra gjort. Full fart hela tiden och lite mer noga i allting, och vi får till det. Ja, det har ju helt klart väckt liv i oss lite i alla fall, och vi kanske har förstått, jag vet inte, det var kanske någonting som klickade hos alla, och vi känns som vi har börjat jobba lite hårdare, och vi förstår att vi inte kan glida igenom denna serien liksom. Han kom in och han varit här en vecka, så han har egentligen inte hunnit göra så mycket egentligen, men det är en ny röst och det bildar ny energi i laget, och han har gått in med en bestämdhet och en passion för att leda laget, så det har betytt mycket. Vad ska vi förvänta oss av Rögle då? Jag menar, ingen vidare start och nu är jättebra. Nej, men jag tycker att vi har hela tiden haft stora mål på laget, och det är inget som har ändrats bara för att det är en dålig start. Utan nu är vi på gång igen tycker jag, och 4 raka vinster, så bara fortsätta vinna tycker jag. Magnus Bogren, vem är han? Ja, vem är han? Det är väl en person som man har sett i ishallen i en herrans massa år. Kille som har gått den långa vägen, varit en vanlig knegare i många år. Jobbat sig upp, tränat i juniorsammanhang i många år. Smugit liksom lite i det tysta, skaffat sig erfarenhet. Annars jag känner inte honom särskilt väl, men jag brukar säga till folk att jag tycker att han är lite lik Peter Johansson som jag lanserar här i ett tidigare skede. Båda kan liksom uppfattas som lite så här butra och lite trumpna liksom, men om man skrapar på den här ytan så tycker jag att båda har ganska liksom ett lättsamt, en ganska avslappnad attityd tycker jag Magnus har. Han ser inte så imponerad ut av någonting. Men samtidigt så verkar han inte vara rädd för att ta tuffa beslut. Nej, tycker jag han har visat det. Det är väl ganska vanligt att tränare gör det när man kommer in. Man vill visa det just det. Men det tycker jag han har gjort. Han har
Man kan väl nästan säga att typ Mikael Nylander och Daniel Sylvander har bytt istid med varandra. Och det är Sylvander som har ökat och Nylander som har minskat. Och det är kanske också en anledning till att man har hittat farten. Att många av de spelare som är unga och inte så stora namn men har en bra speed i benen, det är de som har fått åka mycket, och de här som är lite långsammare och inte händer så mycket, de har fått vackert sitta åt sidan. Och det har visat sig vara rätt så här långt? Absolut, men de har ju pratat länge, de vill ju spela en fartfylld hockey, men, och då behöver man ju fartfyllda spelare, så att det räknetalet har gått ihop nu kanske. Sugen på att höra vad Magnus Bogen har att säga själv. Onekligen. Och tar vi och lyssnar in honom nu. Du har varit tränare i 4 matcher. 11 av 12 poäng, 4 raka segrar. Hur förklarar man det? Ja, hur förklarar man det? Nej, men jag tycker framförallt så tycker jag killarna visar att de vill vinna och spela ett uppoffrande spel och jobba hårt. Och jag tycker vi har fått igång ett bra spel med bra driv mot kassen och så att nej, det är klart det känns väldigt bra, men det krävs ett hårt arbete för att vinna matcher i Hockeyallsvenskan, så är det. Men varför har inte laget jobbat så innan då? Det vill jag inte liksom lägga någon vikt vid, utan jag tar de här 4 matcherna nu. Jag tror man har gjort allt för det också innan, men ibland är det så, va? Och nu, det som någon sa, de har fått en väckarklocka och kunskapen har funnits innan definitivt och allting, va? Så att, men ja. Vilken betydelse har du haft i det här då? Om jag som betydelse, man får inte glömma, vi är ett starkt tränarteam och ett ledarteam med Gunnar och Wolle också som har hjälpt till extremt mycket. Sen har vi tryckt på vissa saker självklart och varit rätt så bestämda i vad som krävs för att vinna matcher, va? Så att, det är väl kanske där vi tillsammans, att vi måste jobba hårdare och komma hit varenda dag och köra stenhårt. Det är väl det kanske då. Är det framförallt de bitarna som du har tryckt på, att jobba stenhårt, eller finns det detaljer i spelet också? Nej, vi har inte ändrat sådär jättemycket i spelet. Vissa delar i forechecken har vi ändrat, men annars har vi inte ändrat. Utan vi har tryckt mycket på att vi måste upp i fart, ha riktigt bra träningar så vi får med oss det ut på matcherna. Och sen att det krävs ett hårt arbete, och det visade sig som i lördags att jag såg någon bild på, jag tror det var på HD, liksom, där 3 man ligger och täcker skott och gör allting för att inte pucken ska gå in. Det krävs liksom att det är så jämnt, och det ser man i serien också. Alla kan slå alla, och är du inte på tårna så får du stryk, så är det bara. När man ser en sån bild, då känner man, det känns som balsam förstås för en tränare. Ja, definitivt. Och framförallt så tycker jag det sänder signaler till hela laget liksom också, va? Och ger energi, va? Så att absolut. Hur långt kan det här laget bära då? Med tanke på hur det ser ut i början och hur det ser ut nu? Alltså kvalsen, eller för det första så hamnar det, kommer upp på topp 7 tycker jag. Va? Sen men allting kan hända med detta laget. Det är extremt mycket hockey i dem och kunnande. Så att jag tycker vi ska definitivt sikta högre upp. Någonting som jag har tänkt på, det är att du är inte rädd för att bänka spelare. De som är bäst för dagen spelar, och sen spelar det ingen roll hur gammal man är, hur ung man är eller vad man heter. Nej, men alla är här på lika villkor tycker jag. Sen är ju inte något jag sitter liksom och önskar att jag ska toppa laget, utan vi har behövt göra det kanske i en match här, va? Och vi behöver alla för att vinna matcher, va? Så att, men om det behövs så kommer jag göra det som krävs för att vinna, så är det bara. Är jobbigt att ta sådana beslut? Nej, det tycker jag inte. Vi är ju 3 stycken som hjälps åt med det, va? Så att nej. Daniel, om vi ska lyfta fram några andra konkreta saker i spelet eller bland spelarna, så är det ju nästan som så att Rögles form nu är liktydigt med Brandon Maxwells form. Ja, Brandon smygstartade väl lite den upphämtningen. Han var riktigt risig i början tyckte jag. Utstrålade ingen som helst trygghet. Men det är ju också som har vänt på handen. Han är otroligt bra. Sista veckan har han lyft sig själv ännu en nivå. Jag tyckte han var
Han räddade väl 24 skott officiellt mot Malmö, men det kändes som att han gjorde oerhört många bra räddningar i den matchen. Och hållit nollan två gånger under de här fyra segrarna. Men det syns ju också att laget och målvakten börjar bli synkade. I början så kändes det som att spelarna var livrädda i egen zon. Nu litar de ju på sin målvakt. Och den tryggheten kan man liksom inte köpa. Den måste man jobba sig till, och det har de gjort. Och jag tog ett snack med honom, och så här har han sett på säsongen så här långt. How do you feel with your playing? I feel good. Been working a lot with Magnus, our goalie coach, and feel like I'm ready to play all the games. He helps out a lot. It's very easy to play behind our team right now. We're playing great. Everybody's blocking shots, and guys are making smart plays with the puck. And when we get a chance to score, we score. So it's everything's going well for us right now. It seems like you fit better in the playing now than in the beginning. Do you agree with me? I don't know. I think that's the media's opinion. It's not mine. I haven't changed the way I prepare. I haven't changed the way I work. I just think that things are coming better for us as a team now. And when team plays good, the goalie looks good. So I felt fine at the start of the year. If I say that in the beginning you were some kind of everywhere and nowhere, and now you're very, yeah, you take everything almost. Do you get mad with me if I say like that? I think I've gotten better. I agree with you on that. In terms of being more calm and not chasing rebounds or pucks, because that's what me and Magnus have been working on. But as for the shutouts, if you watched our games during those two games, our team was awesome, and I think they had more saves than I did. Det där var alltså målvakten Brandon Maxwell, som är i stor form nu. Andra spelare som du vill lyfta fram, Daniel? Nej, men det är väl en annan som jag hackade på i början, Andreas Lilja, som jag tyckte så gammal och stabbig ut. Han har ju lyft sig hela tiden. Jag tycker han har lyft sig efter tränarbytet, och han var ju makalöst bra mot Malmö. Han var ju en lagkapten med stora bokstäver. Sen är ju Dennis Everberg. Jag trodde nog att han var en 2+4 spelare, liksom en spelare som inte gör så mycket poäng på en säsong, men han har ju adderat han har blivit en poängspelare. Han har liksom öppnat en dörr till och blivit en komplett spelare som är genomgående bästa spelaren så här långt. Det är som vår kollega Linus Alin sa till mig i matsalen, han är kung på isen. Ja, men lite så är det ju. Han är bäst, han är ju den bästa forward match efter match så här långt. Vi ska inte snurra iväg allt för långt. Men fyra segrar nu, det kan komma fyra raka förluster, och då börjar det halka igen. Och det gör ju att man funderar på var man har detta Rögle. Med den inledningen och så den form man visar nu. Mm. Vad ska man tänka och tro? Jag vet, de är ju i ett rus nu såklart. Det är ju ganska vanligt att när man byter tränare att man får en positiv effekt som håller i sig ett tag. Och den brukar vi kanske hålla i sig så här länge. Nu har de ju fått mycket, liksom, det har ju gått väldigt, väldigt fort här. Mycket fortare än vad de trodde. Jag tror kanske inte att de är så här bra, men de har ett helt okej lag. Jag har tippat dem 4-7. Jag tror de är ett lag som kommer hamna där till slut. Där kommer de kanske inte surfa på den här vågen. Det kommer nog en motgång rätt så snart, tror jag. Och det finns fortfarande fler spelare som kan lyfta sig. Ja, det finns väl några stycken. Den krämen de har fått ut på slutet här nu, det är nog inte jättelångt ifrån max, det tror jag inte. Nu ska vi runda av det här programmet, och jag tänkte bjuda på lite härliga bilder när det var straffläggning på träningen. På avslutningen där så försökte Mattias Tjernqvist sig på en rätt häftig variant. Och låt mig säga så här. Man vill alltid vinna. Håll till godo.